Hej och välkommen till våran båt. Emma 3. Det här är ju en helt vanlig 49 fots segelbåt. I alla fall så var den det när vi köpte den. Men innan vi köpte den så var vi ganska sysselsatta med att fundera på vad som behövs för att vi ska kunna göra hela den här grejen. Det är såklart inget jättestort problem att köpa en alldeles för stor segelbåt. Frågan är ju vad som är precis lagom på svensk manér. Så nu idag tänkte vi ta en liten rundtur på våran båt för att visa upp vad det är som faktiskt gör att det går att bo ombord på den här båten år efter år utan paus. Vi är rätt nöjda med den här båten. Vi är faktiskt jäkligt nöjda med den här båten och det är roligt när man har gissat sig till hur allting ska vara. Och när det visar sig att det faktiskt också funkar klockrent. Ska vi börja nere i våran segelgarderob här som är garaget som vi kallar det för. Det är en verkstadsbod. Som det ser ut just nu då, så är man tyvärr tvungen att plocka upp ett par saker för att kunna klättra ner här. Vi börjar med våran stegpall och den ska vi få reda på sen vad man har till. Den har ett klart och tydligt syfte ombord på båten. Ja, så det som kanske separerar de här 50-fotsbåtarna från de som är snäppet mindre är ju många gånger det här utrymmet. Det är ett bra utrymme att ha. Här har vi förvaring i hyllvis. Och även här på andra sidan har vi också förvaring. Verktyg och elverktyg och elprylar och slangar. Vi har virke ifall det skulle behövas någon gång under resans gång. Det krävs dunkar för att hantera watermakern och göra rent den när man ska konservera den. Vi har våran stormfock här som kanske också kommer behövas helt plötsligt. Rätt för det här. Och självklart serviceutrustning som spilloljedunk och oljepump för att byta motorolja. Och sist men inte minst så har vi våran watermaker där längst ner. En Schenker Zen 30 som kan producera 30 liter färskvatten per timme. Och det låter ju som ganska lite, men faktum är att vi får ju köra den en stund då. Och i gengäld så drar den inte så förskräckligt mycket ström. Den ligger på märkeffekten 110 watt och den går ju på 12 volt systemet. Och vad det innebär ska vi också återkomma till lite senare. Så det här utrymmet är verkligen guld att ha. Och det var väl i princip en dealbreaker från min sida innan vi åkte och innan vi skaffade båten. Ja, det är ganska högt upp när man ska stoppa om storseglet. Det kanske är också en av orsakerna till att vi inte använder det så ofta. Men när man behöver göra det så kanske man måste komma upp hit och då är stegpallen riktigt bra att ha. Så allting blir ju större på en stor båt. Poängen är att den här är ganska lagom stor. Tillräckligt stor och tillräckligt liten. Här nere har vi alltså då den så kallade ankarsnubben. Det är alltså en mjuk och elastisk lina som avlastar ankarspelet. Ankarspelet har vi här. En vanlig standard Lomark komponent som fortfarande går att köpa off the shelf som det kallas. Så inga krångliga beställningsprocedurer utan det är i princip behöver man någon reservdel till den här eller en helt ny enhet så är det i princip bara att åka in till marinan här och få det gjort på en gång. I kättingboxen här så har vi 100 meter kätting. Det gör att vi kanske kan ankra på djup åtminstone upp till 25-30 meter nästan om det behövs. Så det är en riktig trygghet att ha. Dessutom har vi ett 25 kilos spade-ankare här som extra ankare. Ifall att vi skulle bli av med vårt huvudsakliga 33 kilos Rockna Vulcan.
Så det är såklart smidigt att man bara kan trycka på en knapp så åker kättingen upp och ner, fast det drar ju en del ström. Och då behöver man ju ha lite ström in också. Vi kommer till det senare. Så om man då ska upp och jobba i masten här och hissa storseglet, så måste man ju då få på fallet på den, och då behöver man ha de här maststegen här och gå på. Så får man ta tag i Genua-fallet som alltid är uppspänt och bra. Och sen så är det bara att klättra. Här uppe får man jobba, så man måste hålla i sig med en hand, och det är lite special. Det är ju en bra sak att man blir ganska stark i händer och armar när man bor på en båt. Om man då har använt sitt storsegel, som vi i och för sig inte gärna gör, men ibland så är vi så tvungna, då måste man stoppa om segelkapellet efter det. Då tar man sig upp här på våran fina ståltakskonstruktion. Och här kan man kliva nästan överallt. I alla fall så lagom så att man kommer upp hit upp. Så här uppe kan man stå och börja processen med att stoppa om seglet. Egentligen kan man gå längs på bommen här hela vägen in. Men det brukar vi försöka undvika. Så det är rätt så smidigt ändå. Ja, så om man ska fippla med jollen eller någonting när den hänger uppe här, eller helt sonika gå upp och faktiskt hålla våra solpaneler rena och fina, ja, då tar man trappan. Så här uppe kan man spatsera runt då och göra det man behöver. Som sagt, ibland behöver solpanelerna torkas av, och ibland har man glömt att öppna dyvikan till jollen. Och då blir det regnvatten kvar, och på ett sånt här ställe där det regnar ganska mycket så är det en big no-no. Så då får man se till att har man glömt det, så får man ta sig upp hit och korka ur i efterhand då. Så det är ganska smidigt. Vi är väl riktigt nöjda kan vi säga med den här anordningen. Och just det faktum att man faktiskt kan gå på den nästan var som helst, utom på solpanelerna. Vi har 8 stycken 100 watt solpaneler här som är böjbara uppe på taket. Men det var inte alltid som det räckte till, så vi kände oss tvungna att sätta in 300 watt, det vill säga 2 gånger 150 här uppe. Så nu med 1100 watt och solläget som det ser ut här i Martinique i alla fall, så har vi legat riktigt bra faktiskt med laddning på våra batterier. Vi kommer till batteribanken om en stund. Och här sitter även våra Starlink-antenn här, som är riktigt bra att ha. Det vi har kommit fram till är att den drar faktiskt ganska mycket ström när man använder den. Så vi brukar försöka stänga av invertern, som den här är då kopplad till, när det går så att säga. Så vi brukar få nöja oss med internet 3-4 timmar om dagen sådär. Men har man den på dygnet runt, ja, då kan det börja bli problem att faktiskt få batteribanken att bli helt fulladdad. Så det är en viss skillnad. Så istället då så har vi råd att köra diskmaskin och tvättmaskin och sådana saker lite oftare. Varje dag egentligen. Vi kör det faktiskt just nu. Och så är det ju alltid watermakern också då, som vi måste köra. Så den drar ju 100 watt, men den kan ju hålla på i 8-10 timmar. Då går det också lite mer ström ut då. Nu ska vi gå ner igen och kolla hur det ser ut i sittbrunnen. Häng med! Ja, det här är vår sittbrunn. Och det är lite som ett uterum. Det skyddar mot vind för att vi har kapellet som går hela vägen runt. Och det blir också ganska varmt, så när vi har varit under vintrarna i Medelhavet så har det blivit lite växthuseffekt tack vare fönstren som vi har här under sprayhooden. Vi har kapell som blir också sidopaneler. Vi har valt att ha den här som är lite meshad för att det ger skugga. Solen står ju ganska lågt ibland och då får vi in ganska mycket sol här. Så vi har inte velat haft hela panelerna nere, sidopanelerna, utan bara dem för att skydda mot skugga. Hela panelerna har vi enbart haft nere när vi varit i vintermarinan i Italien. Då ville vi ha lite mer inramat och få så mycket värme som möjligt här inne. Nu är det ibland så att vi vill öppna upp, och man kan öppna den främre luckan här. Vi brukar bara öppna den lite grann så här så att det kommer in och vi får genomströmning av luft. Man kan också rulla upp hela här.
Som ni märker så är det ståhöjd här. Jag står bra här och det gjorde jag inte när vi köpte båten. För då var hela sprayhooden ett snäpp längre ner. Men det vi gjorde när vi satte på nya kapellet var att vi också fixade några extensions, vad heter det på svenska? Förlängningar. Så här kan ni se att vi har en förlängning som gjorde att sprayhooden blev liksom större ditåt. Sen har vi en förlängning här på, ja de är på 2 decimeter var som gjorde att den blev högre. Tillsammans så fick vi till det ganska bra och i och med att vi ändå gjorde om sprayhoodsdelen här och så blev det bra. Vi är supernöjda med det här faktiskt. Det ni ser är väl att det har kommit lite mögelsporer här. Och det här är 1,5 år gammalt. Det är alltså svårt att hålla fukten borta när man lever det här livet. Ja, vi har valt att inte ha på något medel för det kan göra att det istället läcker in vatten. Men det som är skönt då när man talar om att läcka in vatten är ju att vi kan sitta här. Vi kan ha de här dynorna ute. Dag som natt, regnar det så blir de inte blöta. För vi har skydd i hela liksom, sittbrunnen i stort sett. Sen har vi taket. Det sträcker sig ju hela vägen bort till jollen. Här har vi plats för 2 stycken suppar och 2 stycken brädor som barnen åker på. Så otroligt mycket förvaring i taket. Sen har vi 4 stycken nät, 2 på varje sida. Här har vi badkläder, här har vi simfötter och snorkeltillbehör. Vi har lite skor som är sandaler och vi har lite frukt. Här varierar vi lite vad vi har i varje nät beroende på vad vi ska göra. När vi långseglar då packar vi ner badkläderna och snorkelkläderna, simfötterna och bara har frukt. Ni ser också att vi har hängt upp på den här sidan så vi brukar variera lite med att ha sidan helt nerfälld och ibland ha den uppe. Det beror lite på om vi ska segla också. Men om vi nu låtsas att jag sitter här och seglar så brukar jag sitta, det här är min favoritplats, jag brukar sitta här. Då når jag ratten och jag ser också framåt. Så att, här ser jag klart och tydligt masttoppen. Jag ser kameran, alltså er. Ni är rakt fram så jag har god sikt framåt. Kapellväven skymmer inte sikten. Jag når ratten och kan styra. Inte på mycket på den här sidan men på andra sidan har jag ju alla instrument. Jag har för reglaget för motorn och vi har så vi kan styra autopiloten. Det kan jag i och för sig göra här också. Jag har allt. Men vi brukar sitta på den sidan då och styra de sakerna. Och nu står jag på den härliga badplattformen. Här kan man sitta med fötterna i vattnet. Superhärligt. Och bara njuta av kvällssolen som kommer ner här med kanske en drink i handen. Ni kan ju föreställa er hur härligt det är. Är det meningen med livet? Det är meningen med livet. Sen har vi badstegen. Så vi kan bada. Barnen har en liten lian som de tycker om att leka med. Och vi har ju även den stegen som Niklas klättrade upp för nyss. Där hoppar vi gärna i, så det blir som ett hopptorn också. Det är bra att allt på båten har minst 2 användningsområden. Vi brukar slänga ut en fender ibland när vi badar så här. Just för att varna lite för båtar och vattenskotrar som kommer att nu badar vi. För det är ganska mycket trafik här runt omkring. När vi är färdigbadade, då har vi här en dusch. Så då är det bara att skölja av sig. Så det är alltså här vi duschar. Här blaskar vi med vatten. Det är så mycket enklare att låta det torka här än att duscha nere i duscharna som vi faktiskt har nere på båten. Vi har 2 duschar där och jag tror jag har nog använt den en gång. Sen är det nog inget mer på de här 2 åren. Det är här vi duschar. Ja, här bak har vi också en stor vit mojäng. Det är vår livflotte. Det är någonting vi har köpt in som vi hoppas att vi aldrig kommer behöva använda. Men ändå en sak som vi vill ha på båten. Så om det värsta händer så kapar vi här och den åker ut i vattnet och vi har någonstans att ta vägen. Utanpå den har vi en hopfällbar cykel. Också smidigt att använda när vi ligger i marina eller när vi ligger så här. Vi har aldrig tagit med en på jollen faktiskt. Det mesta vi är marina och ska åka lite längre sträckor. Storhandla. Vi har en kärra till cykeln också som är på fördäck. Ska vi gå ner i båten eller? Ja. Då går vi ner i båten och visar hur det ser ut där. Häng med! Ja, från sittbrunnen så kan vi här gå ner i båten. Här brukar barnen leka med Lego. Och vi börjar väl längst fram här då i förpiken som också är mamma och pappas, alltså mitt och Niklas sovrum. Så här sover vi. Här har vi en liten arbetsstation. Niklas håller på med nästa YouTube-avsnitt. Ganska hög säng, så vi har gott om förvaringsutrymmen här. Det har vi visat i ett tidigare avsnitt.
nummer 49 om ni vill kika på det. Och här som sagt arbetsstationen och sen har vi ett badrum här inne. Så här finns en toalett. Den spolar vi med saltvatten. Vi slänger allt papper här. Toalettpapper. Vi har gott om förvaringsutrymmen. 2 stycken ganska stora skåp. Och här har vi också då bra med lådor. Här finns också förvaring här under. Och ja, mycket toapapper har vi samlat på oss. Så bakom här har vi en smutstvätt och sen en dusch. Men som sagt, den här duschen använder vi i stort sett aldrig. Det vi däremot använder duschen till är att spola i toaletten. Så att istället för en toaborste så tar vi sprutet. Jag kan visa. Så om man har gjort nummer 2 och man behöver i vanliga fall en toaborste så har inte vi det, för vi tycker de blir ganska äckliga. Däremot sätter vi på vattnet här och sprutar. Då går faktiskt det bort, för det är ju ganska färskt. Så gör man det på en gång så går det bort. Och sen så brukar vi tömma trycket i slangen. Sätta tillbaka den och sen så spolar vi. Svårare än så var det inte. Och så är det självstängning på den här, så det är bara att vänta. I den här hörnan så har vi lite olika saker. Vi har dels en vanlig mikro. Vi har en diskmaskin. En bänkdiskmaskin. Men vi kör den faktiskt en gång om dagen nu ungefär. Så väldigt skönt att slippa diska för hand. Men vi diskar saker för hand. Så just nu är det här groddsakerna som vi diskar för hand. Och då har vi ett diskställ som faktiskt passar väldigt bra här. Här har vi en luftavfuktare. Den har vi använt mest när vi var under vintern i vintermarinan i Brindisi. Men vi kör den någon gång ibland här också för att få bort extra mycket luft och fuktighet från båten. En bokhylla har vi installerat. Niklas snickrade den hemma i garaget i Sverige. Och vi har satt upp den. Så här har vi allt från barnens skolböcker till faktaböcker, till navigationsböcker och pilotböcker. Ganska bra med en ordentlig bokhylla. Barnen har sitt PlayStation uppe på också. Här nere har vi en 55 liters frys från Dometic. Ganska gott om utrymme i den faktiskt. Så just nu har vi lite kött, kyckling, frysta hallon, glassar och lite bröd. Proppfull är den allt som oftast. Och det här är då salongen. Stor yta med soffa och förvaring under soffan. Och även i bordet. Här sitter vi inte och äter så jättemycket, utan här är det mer spel och pussel och pyssel. I alla de här beigea lådorna här uppe så har vi, nästan alla i alla fall, vi har lite vattenfilter i den ena som ni ser, men i nästan alla har vi spel, små spel. Så barnen lätt kan plocka fram. Vi har en tv också, barnen har skärmtid, så 1 timme på kvällen så sätter vi igång och då får de använda skärm. Vi kan gå och kolla lite på köket som också är i samma utrymme här. Kan börja med den gasoldrivna delen. Så här har vi 2 stycken kokplattor och vi har en ordentlig ugn. Och det går på gasol som sagt. Kastrullfack och grejer här under. Och här i har vi lite tallrikar och glas. Och det är ju förhindrat då från att gå sönder eller ramla ur när man lutar. Som man gör på en segelbåt. Samma sak med dem, det finns en stopp så de ruckas inte. Så här har vi flaskor, de ska inte kunna ramla ur. Vi har seglat ganska mycket och testat det. Induktionsplatta har vi också, som då alltså går på vanlig el. Så att vi kan använda båda och. Vi har inte råd med att använda den så mycket när man tänker på batteribanken. Den tar ganska mycket. Bestickinsatser. Och sen kommer vi till själva svalen. Här har vi för övrigt en stor arbetsyta där vi kan laga mycket mat. Här har vi svalen, så det är, vi har frukt, ägg faktiskt, potatis, morötter, rotfrukter. Den går ner hela vägen, så den är så här bred, så djup och går ner hela vägen hit ner. Så den är ganska stor utrymme. Lika stort utrymme, i varje fall djup och bredd, heter det kanske, blir det höjd och här är i varje fall ett kylskåp. Med en förångarfrys. Ryms ganska mycket. Vi kan öppna den både uppifrån men även härifrån då.
som en vanlig dörr. Så man får ju tänka lite på, mjölk går bra att få plats med att hämta, crème fraîche och yoghurt som vi har till frukost. Ja. Då kanske det passar bra att jag tar det lite mer tekniska då, här. Vi kan börja med våran varmvattenberedare, eller ackumulatortank som man kanske ska säga, som sitter här under soffan. Den är rätt stor, jag tror den är på 45 liter. Och den går ju primärt då, så drivs den av motorns kylvatten. Så när motorn går och blir varm där borta så pumpar den då vatten under golvet här till ackumulatortanken och värmer en viss volym då av vårt färskvattensystem. Så då, så fort vi har gått då ett par dagar efteråt så kan man få varmvatten då i kranen. Men eftersom att vi har solel och ligger väldigt länge på samma ställe så brukar vi tyvärr inte kunna räkna med att det är varmt i kranen. Man kan köra den på elpatron. Den går på ungefär 1500 watt. Det blir dock lite ineffektivt, så vi brukar försöka att undvika att köra den. Om det inte är väldigt kallt ute förstås. Som när vi låg i Brindisi förra vintern så körde vi den. Och då låg vi på landström också då. Då är det en helt annan sak. Men man får ju tänka då att dra någonting 1,5 till 2 kilowatt. Så har man ju inte råd med jättemånga minuter varje dag i maxdrift då. Vi kanske kan komma undan och köra kokplattan exempelvis i 10 minuter på en dag. Diskmaskinen här drar ungefär 0,5 kilowattimme. Så det är bara att räkna själv. Men det gör så att vi har svårt att också ha råd att köra varmvattenberedaren från dag till dag. Sådär. Vi har ju också som sagt våran watermaker som tillverkar färskvatten. 30 liter per timme när man kör den. Vi brukar köra den ungefär varannan eller var tredje dag. Beroende på, vi håller lite koll på våran mätarstation där borta vid navbordet. Och det färskvattnet hamnar i den främre färskvattentanken som är framme i förpiken där under våran säng. Och den rymmer ungefär 350 liter vatten. Så det ska väl räcka ungefär en vecka till oss om vi snålar lite grann. Men det brukar vi inte snåla eftersom att man har en watermaker. Då snålar man inte. Men vi har också en reservtank eller vad man ska kalla det för då, i styrbordshytten där bak på 250 liter till då. Och i den andra hytten så har vi 240 liter dieseltank. Så det är en ganska liten dieseltank för en så stor båt. Men den här båten, en Chanot 49i från 2008, den väger inte så mycket. Den är ganska lättviktig. Jag tror att tonvikten är ungefär 13 ton. Och vi har säkert lastat på minst 2 ton med utrustning och förnödenheter. Det kanske är närmare 3, vem vet. Vi försöker i alla fall hålla oss innanför CE-begränsningen. Och den här båten finns också då i 2 varianter. En charterversion och en ägarversion. Det här är ägarversionen med en ensam förpik. Man kan också få en sån här med så att säga 2 utrymmen i förpiken med 4 sängplatser istället för 2. Det blir ju trängre och så får man också 2 toaletter då där fram. Som man då i och för sig skulle kunna använda som exempelvis klädkammare, garderob. Men vi föredrog ändå den här ägarvarianten med väldigt, väldigt rymlig förpik. Och då har vi alltså också möjligheten att ha våran kontorsplats där. Så det har varit toppen. Här sitter jag alltså då i styrbordsakterkabin och här brukar Oskar och Erik sova tillsammans bredvid varandra. Under här så har vi batteribanken. Vi ska väl kolla lite på den också. Ja, så här har vi alltså 4 stycken 110 ampere-timmars AGM-batterier. Vi valde Victrons lösning. Så det blir alltså 440 ampere-timmar och så har vi faktiskt en till här under på andra sidan som vi också har parallellkopplat ihop med de här 5 då. Så totalt sett så har vi 550 ampere-timmar och tillsammans med våran ändå ganska stora solcellsanläggning på taket där uppe så får vi just nu i alla fall med det här antalet soltimmar per dag så får vi ihop det elekonomiskt helt enkelt då, på ett ganska bra sätt. Man kan se i Victron-appen att vi kommer upp och toppladdar i princip varje dag. Så det känns kul. Ett tag hade vi ju elproblem, laddningsproblem.
Och då har man ju inte kul. Så det är skillnaden. Eftersom att det här är vårt hem så vill man ju inte direkt ha elproblem varje dag. Så som det ser ut just nu så klarar vi oss bra från dag till dag så länge vi tänker lite grann på det vi gör och inte kör någon varmvattenberedare bara. Så elsystemet. Vi ska gå och titta också på invertern som vi köpte ny som är på 3 kV-ampere och sitter längst bak i sittbrunnen. Och här har vi en hemlig lucka. Här har vi tvättmaskinen. Det är en 7 kilos toppmatad tvättmaskin. Har ganska många olika program så att den här rymmer ganska mycket. Så att här tvättar vi en hel del. Väldigt skönt att ha en egen tvättmaskin ombord. Sen använder vi inte jättemycket kläder så att det går inte åt så jättemycket. Vi bor mest i badkläder. Eller när vi filmar så vi försöker ha lite vanliga kläder på oss. Här har vi sen navigationsbordet med hela panelen. För här styr vi watermakern, vi kollar hur mycket vattennivå vi har i olika tankar, hur mycket diesel vi har i tankarna. Vi slår på ankarlanternan, navigationsinstrument, här har vi invertern. Och här är faktiskt barnens datastation. Här sitter de dels med skolarbete men också spelar lite dataspel som de då får använda när de har sin skärmtid, 1 timme om dagen. Så att ja, vi har flera bra sådana här utrymmen där man kan sitta och arbeta. Där nere sitter datorer åt invertern. Ja, invertern sitter i andra luckan. Mm. Men vad har du för leksaker där då? Sandleksakerna. Vad jag är strandleksakerna. Ja, tycker du om att leka på stranden? Mm. Ska vi kolla vad vi har i andra luckan då? Mm. Regulatorerna och strandleksaker. Lite cykelhjälmar för sparkcyklar också. Hela luckan är frånluftsventilerad här. Så att det inte ska bli allt för varmt. Ja, där finns invertern. Det är den där stora boxen. Stora boxen där. Mm. Och sen ligger era sparkcyklar där va? Mm. Är det kul att åka sparkcykel? Mm. För att jag är fria. Vi som det är 2 vuxna sparkcyklar, då hade ju inte oss någon. Nej, vi har 4 sparkcyklar ja. Ja. Det är 2 vuxna sparkcyklar och en av alla. Och Nils är den enda här i den här familjen som har en egen sparkcykel. Men då har vi en sparkcykel till alla våra barn då. Eller hur Niklas? Ja. Ska vi visa sittbrunnsluckorna också Erik? De här under. Vet du hur man öppnar där? Först får du vika bort den blå dynan. Så ja. Och sen kanske du kan öppna där då. Mm. Jag kommer att göra pyttelite. Helt bra. Men när någon helt med så jag göra sig typ i mitten. Vad finns det här då Erik? En lina som vi kan använda till... Det här är en jordlina som vi kan använda till allt. Till allt? Mm. Vet du vad det där gula är för någonting? Det gula och orangea? Det är ju en sätt. Ja, och i säcken har vi saker som vi behöver ifall vi måste hoppa av båten. Så det är våran grab bag. Ja. Och så är en dwerbad. Där har vi allt som vi behöver. Vatten och ifall att vi behöver lämna båten. Sen har vi en sak till här va? Våran gunghammock också. Ja. Läcksegel. Det Ja, här är läckseglet. jag har lättsedel. Men vad gör ett lättsedel? Det kan man veckla ut och sätta under båten om det skulle börja läcka in vatten någonstans. Då blir det tätt. Så slutar det läcka in vatten. Ja. Då slipper man sjunka. Det är ju ganska bra. Mm. Men den här tanken vi behöver ha och sätta under båten. Ja, om det skulle bli någon läcka. Om vi kör på någonting som är hårt och tungt och vasst kanske. Mm. För båten var ju som sagt ganska lättviktig. Så det är ganska tunt glasfiberlaminat i. Fast den här tydliga linan använde vi förut så att jag kunde simma. Så att pappa kunde dra in mig ifall jag har hund. Oj, här var det grejer. Här har vi den där som pappa använde så att han kan andas när han står på underbåten. Ja, när han skrapar rent så har vi en hucka, en dykutrustning. Och regulator. Vad är det till höger om den där svarta då? Där det står Weber. Vet du det Erik? Till. När använder vi den då?
Det börjar när vi ska grilla. Är det kul att grilla? Mm. Då brukar du hjälpa till ju. Fast de här sorterna använder vi när vi ska köra generatorn. Och den här också. Jo. Ja. Vi har lite motorolja och sånt här också. Kylvätska och sådana saker. Och Ja, epoxy och så har vi... alla kemikalierna här. Ja. Det passar ju bra för vi ventilerar ju ut luften där borta med Ja. mekanisk. Och så finns det pappas simfötter och vad de där? Mina. Nej, det är mammas sim. Ja, mamma. Ja. Ja, det är dåligt med båten är att båten läcker. Jaha, vart läcker den då? Nere i skrovet. Ja. Den har gjort det i varje fall va? Ja, den har gjort det. Hur gjorde vi då? Pappa skrapade. Och satte en ny Sikaflex va? Ja. Så nu läcker den inte längre va? Nej. Tror i alla fall inte det. Sjunker vi eller flyter vi? Vi flyter. Vi hunter inte. Men jag vet inte om vi skulle hunta. Och om det börjar lätta igen. Nej, det vet ju ingen. Nej. Då har vi ju en pump om det skulle råka bli någon läckage. Den visade vi inte men vi har en pump. Flera pumpar som kan pumpa ut vattnet ifall det skulle börja läcka. Så vi har massa plan A, plan B och plan C. Ifall någonting skulle hända. Ja, våran sjätte familjemedlem bor här nere, här i lådan. Det är våran inverter från Victron på 3 kV-ampere. Saken med inverter är att de är riktigt bra att ha när man behöver dem. Och det gäller ju att välja en modell som har tillräckligt med effektkapacitet så att man faktiskt kan använda de sakerna man behöver. Som tvättmaskinen, eller diskmaskinen, eller kokplattan. Som var och en vill ha 2 kW ungefär av. Så 3 kV-ampere, det är att översätta kanske till 2,7 kW. Så då inser man ju att man kan köra en sån högeffektstillämpning åt gången, men inte flera, för då går säkringen. Saken med invertrar är också tyvärr att de har en förlustkoefficient på sig. Så att om man kan undvika att köra en tillämpning som exempelvis kyl och frys eller watermaker på 230 volt-systemet och istället kan ta den på 12 volt-systemet så har man vunnit ganska mycket om man bara har råd att dra tillräckligt tjocka kablar, det vill säga. För 12 volt-systemet får också förluster om man har för dåligt med kabel i båten. Men om man har tillräckligt grova kablar så är det alltså fördelaktigt för batteriladdningen då, att hålla batteriladdningen uppe, att köra saker på 12 volt. Det har vi också fått erfara för vi har bråkat ganska mycket med kyl och frys innan vi fick spänningen att faktiskt fungera tillfredsställande. Men nu när det funkar så är det väldigt skönt och då har vi som sagt också då, såklart mycket lättare att hålla batteriladdningen uppe. Vilket gör våran dag mycket, mycket bättre. Så nu har vi ju gått igenom båten. Det mesta av båten i alla fall. Allt har ni väl inte fått se. Men det är så här vi bor i alla fall. Det här är vårt hem. Och det är ett hem som fungerar faktiskt. Varje dag. Året om. Och speciellt här där det är så varmt och skönt. Ett sånt här hem kostar ju såklart en slant att ställa i ordning. Man måste ju också veta vad man gör. Det kräver mycket kunskap och lite sånt. Men det är absolut inte omöjligt och vi kan ju se här i viken, det är tusentals båtar här som ligger här och gör samma sak egentligen. Vi tänkte i nästa avsnitt dela med oss av hur mycket vårat äventyr har kostat fördelat på olika områden och etappsteg. Så häng med på det. Gilla gärna den här videon om ni tyckte att innehållet var bra och kommentera så hjälper ni algoritmen för oss. Vi har ju börjat med reklam nu så vi vill ju gärna ha så många visningar som möjligt. Då får vi en liten slant. Kan täcka upp saker som en ny mikrofon eller så. Så häng med på det. Nästa avsnitt. Kostnader för att leva ett härligt liv på en segelbåt.